Jag, Hanna och Sara är tillbaka med ett nytt spännande avsnitt där vi ska fiska ingenting mindre än gös. För att göra det ännu lite svårare kommer vi fiska den från land och ni ska få se hur det går till. Precis, vår plan är att få upp minst en gös som sen jag och Sara kommer att tillaga och det kommer överträffa alla era förväntningar. Vi kommer att fiska med något som ni inte har sett tidigare. Det är många utav er som har efterfrågat ett fempack på flätnosmini med blandade färger. Så nu har Edvin suttit hemma och designat fem riktigt grymma färger som vi idag ska se om gösen är sugen på. Planen är att vi ska fiska i en ganska stor, grumlig sjö där gösen ofta trivs. Den här sjön är känd för sina både stora gösar men också mängden av smågös. Så vi får verkligen hoppas att vi har lyckan på rätt sida när det kommer till storleken på gösen. Men innan vi sätter igång ska vi läsa några av era kommentarer. Mac Glover har kommenterat att jag och sambon älskar era videos. Och tack vare våran expertis drar de gris på gris. Det till och med rimmar ju faktiskt när jag tänker efter. August Karlsson kommenterar att vi ska hälsa till hans kusiner Maja och Frans som kollar på oss varje dag. Jättekul Maja och Frans att ni kollar på oss och skitfiske på er. Brainstorm 99 kommenterar att han vill hälsa till sin 5-åriga grabb Theo Lundmark som älskar att kolla på våra fiskevideos. Så hej på dig Theo, tack snälla för ditt stöd. För att göra allting ännu lite roligare så ska vi till och med kampa. Men vi har ett litet problem. Och problemet är jag. Jag har faktiskt trillat brutalt i trappen i morse. Så min hand måste lindas. Så ni kommer se mig med en lindad hand här och jag har superont nu. Vi får se hur det går helt enkelt. Ni kommer få se Sara och Hanna sätta upp ett tält för första gången i den här videon. Det här kan ni bara inte missa. Hej då! Nu har vi kommit fram till den första platsen vi ska prova. Och det här är typ ett utlopp där vattnet rinner ut från sjön. Och vi ska stå på en liten stenudde här där jag tror att gösen kan finnas ganska nära land. Och Sara och Hanna, på med typ 5 gram skalle här för det är ganska grunt där. Så att vi får, ja men det är typ 1-2 meter där vi kommer fiska. Idag när vi ska fiska gös så ska jag testa ett nytt spö från Golden Catch. Och August sa att ungefär 5 gram är bra för det här vattnet. Och det här spöet har 5-21 gram, vilket är en bra viktklass för att fiska gös med lite mindre jiggar som vi ska fiska med idag. Jag ska ju också fiska med det här Golden Catch spöet och jag är riktigt taggad för att se vad det går för helt enkelt. Och till detta så har jag även en rulle, 2500, lagom storlek. Och en lina som är 0,12 ungefär. Rätt lagom till gös tycker jag. Oavsett om man fiskar från båt eller från land så måste man ju ha en tafs, en fluorkarbontafs helst. Ja. Och jag tycker så här 0,40 är ganska lagom. Så det har vi införskaffat. Och Hanna, ja. Jag har ju lite problem med motoriken nu känner jag med jag handen. Så du får hjälpa mig och klippa. Håller du där? Och, jag tänker lite längre. Ja men där någonstans har vi 70-80 cm, tycker jag är lagom. Då kan man knyta. Många av er tittare undrar hur man skarvar linor, alltså skarvar en fluorkarbonlina mot en huvudlina, alltså en flätlina så här. Och det tänkte jag att jag skulle försöka visa, trots att jag har lite svårt med fingrarna här. Men då kan jag skylla på det om det går åt skogen. Det du börjar med är att du lägger linorna omlott. En liten bit så här. Kanske en decimeter åt varje håll. Sedan tar du en av linändarna. Lägger den som en ögla om den andra linan. Sen är poängen att du ska föra den här linan in 3-4 gånger i den här öglan som jag precis gjorde. Sedan drar man åt den. Så gott det går. Och jag har ingen kraft i handen. Men jag ska försöka att göra detta så bra som möjligt. Det kan även vara bra att fukta den lite grann. Så jag gör så. Där har vi gjort första delen av knuten. Nu ska vi göra exakt likadant fast på den andra linan. Resultatet blir detta. Vi har en knut på varje lina. Och nu kommer magin. Ja, inte att jag ska stoppa allt i munnen, för det ska jag göra först.
ordentligt fuktat, för annars kan man bränna av de här knutarna. Och nu ska jag bara dra i linorna här. Och där bromsar de varandra. Och den här knuten har aldrig gått upp för mig när jag väl har fått den knuten. En sista grej, Hanna, ska du få göra. Det är att klippa av linändarna. Gud, vad jag får assistera dig hela tiden. Nu är tafsen klar. Och nu är det väl egentligen bara en grej som saknas. Och Hanna, du får en gissning på vad det är. En gös? För att få en gös, så behöver man då? Vad behöver man? Ett bete såklart! Ja, ett bete! Ah. Och det ska Sara visa er här nu. Jag är så taggad på att prova de här 5 nya färgerna på Flatnose Mini. Och det roliga är att Edvin själv har inte ens hunnit fiska med de här. Och som vi alla vet vid det här laget så är ju Flatnose Mini ett grymt bete för både abborre, gädda och gös. Och jag känner att jag får nästan välja färg först här idag. Som ni ser så är det 5 ganska olika färger. Och nu på dagen så tror jag att jag kommer börja med den här. Den känns riktigt het för att fånga gös på idag. Jag kommer börja med att rigga den här på en 5 gram skalle som August rekommenderade. Och sen kommer vi knyta på den här direkt på flåkarbånen. På knutet och klart, nu är det dags för Hanna och August att få välja färg. Och sen kör vi igång. Dags för er att välja färg, jag skulle säga att jag har valt den bästa för dagen. Får jag säga, får jag välja först August? Ja, du tog ju den nu så du är skadad, jag borde vara snäll, men jag är inte snäll idag. Nej, som vanligt helt enkelt. Ja, Hanna kör på sin vanliga stil och var elak. Jag hjälpte dig förut ju. Ja. Jag tänker att jag går för den här. Den ser riktigt het ut. Ja. Nu får du välja. Ja. Jag är ju väldigt förälskad i allt som har med Junebug att göra. Jag visste att du skulle säga. Dock lite murky water här, alltså lite så här grumligt vatten. Men jag kör ändå på den lite lila inspirerade. Så har vi lite olika färger. Det är nice faktiskt. Jag tänkte att den här borde vara bra på kvällen när det är mörkt. Men den kanske funkar nu också. Men det är typ alltid mörkt i vattnet. Ja, det är sant. Det är kväll och hela tiden. Det roliga med de här är att alla har ett orange öga. Jag vet, jag tänkte berätta. Det går liksom i... Det är en röd tråd på orange ögon som en hugg. Eller en orange tråd typ. Ja, jag vet inte. Men vi kör den. Nu är fiskesugen. Nu är man ju sjukt taggad på att ta första kastet. Och August har sagt att det står gösar hela här. Så jag tänker att Hanna, vi börjar fiska av det här stället här. Vi gör det. Har du redan börjat? Ja, jag har börjat. Jag har kört första kastet här. Jag kastar lite utåt här. Sara kör lite där under tunneln. Så får vi se. Nu börjar det regna här också. Jag har en fisk i alla fall, tror jag. Och vad är det här? Ah, jag fick en! En liten... Nej, fel art! Ah. Vad kan jag ha tagit? 3 kast. Första fisken. Men, den här fisken har ränder. Det är ett problem. Det är en abborre. Alltså, jag har svårt att greppa med den här handen. Och Sara och Hanna är långt borta. Men jag får försöka, alltså. Aj! Åh, det är ont! Så. Ah, ja, det får bli release på den här nu. Innan jag blir för arg för min smärta. Vilket hugg! Ja, jag tror det. Åh, det är bitmärken på den! Då är det ju gös ju. Hur går det, Sara? Jo, jag skulle säga helt okej. Jag hade ett hugg förut, men jag är osäker på om det var gädda eller gös. För i alla fall ingen abborre, för det var lite bitmärken. Men du, det är ju bitmärken där ju. Shit, du har ju fått en massa gös på. Ja, det var inte världens hårdaste hugg, men man kände ändå att det, liksom, det var så. Ja, men de är lite lynniga. Och jag har haft ett par abborrar, men jag tänker att vi behöver flytta och byta plats faktiskt här nu. Men August, hur går det med din arm? Ja du, jag kan ju säga så här att jag älskar att göra mothugg, det är skitkul och det behövs på gös. Ja. Jag kan göra mothugget med högerhanden, men sen kan jag inte veva snabbt med den här handen. Så att när jag får ett mothugg, eller jag får ett hugg, jag gör mothugg och sen så vill jag veva så här superlångsamt som en värsta... Ja, någon som inte kan fiska liksom. Men jag tror att du, det kan du bomma fisk på, ja, eller? Ja, jag fiskar inte som en hel gubbe, så ni måste fiska som typ 2 gubbar. Det, jag måste fiska som 100 gubbar nu, för vi måste ha mat. Och Hanna satte ett bete precis. Nej! Vi drar nu. Vi drar. We'll be right back.
Ännu lyser Jösse med sin frånvaro, men vi ska byta plats här nu. Vi ska gå ungefär 700 meter i skogen till en udde där det går som en djupbrant. Där det djupar på ganska bra. Och jag tror så här mitt på dagen att gösen kanske är lite djupare, lite kinkigare att hugga. Och då tror jag att man ska fiska lite djupare. Så hörni, vi drar in i skogen, in i buschen. Som jag nämnde så är det en djupbrant och betydligt djupare än där vi var innan när vi ska fiska. Det är också ganska stark motvind. Så för att kunna fiska på ett bra sätt så byter jag från 5 gram till 10 gram skalle. Men jag kör med samma flätnosfärg för den tror jag på. Oj, jag hade hugg. Men det, jag vet inte. Fisket är hyfsat segt, men jag hade ändå hugg, vilket gör att man får upp hoppet lite. Det är lite småklurigt att fiska här, för det är väldigt mycket sten. Men sten innebär ju att det ofta finns gösar, för gösar gillar ju att vara runt steniga partier. Så man får liksom tänka på att verkligen hålla upp spöt och liksom fiska upp jiggen. Och jag tänker, eftersom att vi ändå hade hugg så finns det ju uppenbarligen aktiv fisk. Så det är bara frågan om det är en gös som kommer vara över 50 cm så att du får något att äta. Vi har fiskat av den här djupkanten nu och vi hade ett misstänkt göshugg, men det verkar inte vara så mycket mer aktivitet. Och just nu är ju också de oheta timmarna på dygnet då gösen faktiskt inte är så aktiv. Så istället för att stå och bara nöta så ska vi faktiskt försöka hitta ett basecamp där vi ska sätta upp våra tält för natten. På tal om basecamp så har ju August oturligt nog gjort illa sin hand. Ja, och det betyder att du och jag kommer behöva sätta upp både vårt tält och Augusts tält. Och jag ser framför mig, han kommer stå där och vara lite så här: gör så. Ja, jag vet. För han tror ju att vi verkligen inte kan det här, men jag tror att jag kan det här. Ja, men jag vet en sak, och det är att jag kommer hata August efter det här tältuppsättningen. Det gör vi redan. Men ja. Nu drar vi, ingen tid till spillo. Ja, vi har bråttom. Vi har kikat runt på kartan och faktiskt hittat ett ställe där vi tror att vi både kan slå upp vårt camp. Vi kommer kunna fiska på bra ställen. Det ser väldigt, väldigt hett ut. Så att vi ska helt enkelt ta och kolla och undersöka den här platsen om det är som det ser ut på kartan. Där. Men det här ser väl ändå hyfsat platt och bra ut. Ja, och här lite stenigt, men... Tror jag vi kan få plats med två tält nära varandra, för vi vill ju vara nära allihopa. Ja. Det vill vi vara. Och ja. Jag är ju gammal gubbe, så jag behöver verkligen ha skönt för ryggen liksom. Men det är ganska mjukt här ändå. Men litar du på att vi kan sätta upp ditt tält, August? Nej. Alltså jag har aldrig litat på någon så lite som jag litar på er. Men i värsta fall får du väl bara lägga tältet över dig som ett myggnät. Ja. Alltså det är väl inte värre än så. Du har inte så mycket val, August. Men Nej. Ska vi ta det här stället då? Ja, men vi kör. Vi måste ju fiska med. Vi måste kämpa för gösen. Ja. Hallå, hämta grejerna. Ja, jag kan ju inte bära någonting. Nej, för det har ju inte en annan. Ja. Det här, Hanna, är mitt tält. Varsågod. Fyrmannatält som jag ska sova i. Och sen vårt tält, vad ska vi göra? Och här är väl tydligen ert tält då. Alltså nej. Vi kanske byter tält. Alltså ska ni bo i en hundkoja? Är det du som har köpt det här, Sara? Vad tänkte du? Men jaha, August, jag tänker att vi byter. Det här är ju typ värsta förtältet och allting. Jacuzzi och grejer liksom. Ja, gud. Men vi sätter upp det här nu. Ja, vi gör lite snabbt där, va? Ja, så. Lite snabbt. Ja. Jag kan ta en kaffe typ så länge eller långt. Jag och Sara är ju inte duktiga på det här. Jag tror aldrig att vi har satt upp ett tält. Så vi börjar med August tält ifall vi tabbar oss. Ja, det här känns ju som att det är dock det mest komplicerade tältet. Ja, men alltså, då väntar vi med vårt tält. Alltså hur svårt kan det vara, tänker jag? Ja, nej, men det här blir... Hoppas det finns instruktionsgrej där i. Nej, men man kör på känsla. Har du satt upp tält? Nej, alltså jag ser vad det här barkar hem. Jag vill gå på känsla. Alltså, där är tältpinnar. Där vet jag i alla fall tältpinnarna. Ja, men det vet man väl. Ja, men jag säger så här, lycka till. Jag kan guida dig lite. Jag sitter och tar lite gött och lugnt här så länge. Jag tror inte att det här är så svårt som det kan vara. Jag tog ut de här. Åh, gud, det är jättemånga dock. Nej. Jag håller i de här. Nej, men vad gör du? Det är, vet du, vi måste bara lugn nu. Det är andas. Bra på, eller? Och det finns inga instruktioner. Jag blir stressad av det här redan. Jo, men vänta, jag tror att instruktionerna är på riktigt i denna.
Ja, kolla. Bra Sara, fan du gör. Kan du läsa sådana här? Har du sett mycket möbler? Ja, för fan Ikea och sånt där. Hanna, vi ska börja med att breda ut inne... Nej, det är ett innertält och ett utertält. Men det är så. Grejen är, det är inte så. Men vänta, vi ska börja med att breda ut innertältet på platt och mjukt underlag. Alltså han får det han får. Ja. Slå därefter tältpinnarna genom ringarna och ner i jorden. Ja, det kan inte vara så. Men drevet ut, släng bort den där. Jag tror på riktigt att vi bara kör. Alltså det är så. Nej, jag vill inte bara köra. Men det är, vem bryr sig om handtält? Ja men jo, vi vill inte ha tjur i August. Nej, han vill ha tjur i dålig så här dag. Nej, ja. Ja, det har ju sina fördelar med att ramla i trappen och stuka handen. Jag kan ju verkligen inte göra någonting här. Jag kan knappt nypa här. Så att jag ska sätta mig här i en brassestol och njuta. Eller ja, vi får se hur njutbart det blir. Ja, härligt. Ja, brudar. Se här om det är skogsmullar som ni har sagt att ni är. Vi ska börja, Sara, med. Vi slänger ner de här pinnarna. Mm. Då ska vi börja med att dra ut den. Så man ser vad som är upp och ner. Fram och bak. Och sen så ska vi hacka i de här små... Men jag vet ju i och för sig att det här är det sista man gör. Så jag vet inte, Hanna. Du säger att du kan det här till lätt, men jag vet inte. Men ta inte upp dem då. Nej. Vi börjar med att lägga ut den. Så vi ser vad som är upp och ner. Ja, vänta. Det är två. Ja, ut och tänka. Bra. Sven. Så. Okej, här är fram. Ja. Vart ska framåt vara hitåt, va? Ja, det är perfekt. Okej, nu. Nu ska pinnarna in överallt bara. Yes, men vi kan inte bara göra överallt. Okej, Hanna. Här är ena delen längst ner. Så ta den. Vänta, här är toppen. Ja, yes. Den ska genom där då. Ja, yes. Vad tycker du? Nej, jag vet inte. Jag råkade. Tryck. Vänta, jag måste knyta den. Vänta, vi kanske... Jag behöver inte knyta den först. Men sluta. Förstår du? Okej, vi kan bara ställa sig. Okej, men kolla. Men så här, vet du, problemet... Nej, men tryck ner den här. Jag vet. Problemet kan vara ibland att pinnarna liksom hakar ifrån varandra. Då måste man verkligen se till att de sitter i, Sara. Ja. Men vänta, Sara, vänta. Nu, lugn här nu. Jag måste tillbaka, för jag måste in här också. Suck alltså. Den här, alltså du måste i från början till slut. Ja, men eller, vet vad vi gör? Dra igenom den. Ja. Kolla, det är inte så svårt. Så, det är August som ska ha ett stort tält. Ja. Alltså han så, nu lossnar han här. Men det gör inget, för de ska ändå in i den andra. Ja, alltså det här är alltså, svårare än vad man tror. Nej. Så, kolla. Snart kommer det se ut som ett tält. Grejen är, det brukar oftast vara de första pinnarna som är det svåraste. Den har man något att gå efter. Exakt, dra nu där borta. Du sa det, Hanna, att du brukar göra så här när du sätter upp tält. Är det, hur många gånger har det blivit tältuppsättning? Typ? Nu, det här var inte så svårt. Det var egentligen bara så. Ja, men ibland så låser sig hjärnan. Och sen så, ja, det blir så bara. Men nu, kolla. Grejen är, det är faktiskt att när man är stressad så här som det inte går bra. Det var därför jag sa att vi skulle andas lugnt, men... Det är inte så lätt att göra det när det är jag och Sara som ska göra någonting. Vänta, testa om det här ens är ett tält. Var är de smala pinnarna vi skulle haft, Sara? Nej, det finns inga fler pinnar, hoppas jag. Har vi missat någonting? Vänta, här ligger fler pinnar. Men de här är väl inte smala? Det är samma, Hanna, det är samma. Det är lugnt. Men däremot är det en. Jo, jag vet. Sara, vi börjar med att trycka ner alla nu på kanterna. Då märker vi vad som fattas. Ja, ni ser ju processen här. Det har gått en kvart nu och två tältpinnar är inne. Kanske rätt tältpinnar, vi får se. Men tiden går. Och jag tänker att jag kan ju i alla fall fiska hyfsat bra. Jag kan inte göra veva så bra, men jag kan fiska lite. Så jag går och försöker på gösen en stund. Så får vi se. Jag borde, om en kvart kanske det är klart tältet, så kan jag komma tillbaka och se hur det går. Hanna, tryck ner på den där sidan. Ner i jorden. Ja. Försiktigt. Det är redan nere. Så. Yes! Nu är det jäkligt stilla här. Men den här gick inte ens ner. Nej, det går inte hela vägen ner. Men det behövs inte, tror jag. Nu måste vi skynda oss och lägga de här i jorden så att inte tältet faller samman. Så. Sådär någonting. Så kör vi på alla. Kasta inte med. Kör vi på resten.
Kör. Där, vart är ingången? Där du står. Ja, jag vet. Men på den här då? Eller det behövs kanske ingen ingång. Nej, här är ingången. Ja, då ska jag köra. Var det stängt där, men du sa att det var ingången. Alltså, det är helt konstigt. Alltså Sara, vi kommer kunna bli... Tältuppsättare. Alltså, ja, tältuppsättare, men vi kan börja tälta och campa mer. Ja. Kolla Hanna! Det värsta förtältet. Ja. Du måste ta fasta bak. Yes. En sak, tipset när man gör tält är att inte tappa bort allting. Alltså ja. Man ska inte lägga det överallt. Alltså. Lägger man den lite snett så här som proffsen gör. Där, ja. Ja, inte trodde väl vi att det skulle vara så här svårt. Nej, det var svettigt och jobbigt. Men jag tänker, ska vi testligga innan August testar det? Nej, det kommer jag kanske bryta av. Gå sönder. Vi är försiktiga. Okej, okay, vi provar. Det är bra eller? Det håller. Ja, men vafan, det här var ju jättemysigt. Bra jobbat, ja. Det här är godkänt. Nu ska vi bara sätta upp våra tält, men det, hur svårt kan det vara? Nu ska vi sätta vårt lilla tält och jag tror att det kommer gå mycket snabbare för det är lättare och inte så jobbigt tält som August. Och det här är tvåmannatält, August var ju fyrmannan. Ja. Så det här är litet. Ja, då kör vi. Vi kör. Det är med det svåra, så det här var ju piece of cake att göra. Det här var enkelt, om man gjort det en gång så kan man det. Men det kanske är för att det här är typ ett enmannatält. Ja, alltså Sara, alltså, du fick en uppgift att köpa tält. Köpa tält. Ja, men vi sover ju, eller så byter vi med August. Vi får se. Han kommer aldrig gå med på det. Nej. Men ska vi prova? Ja, vi går och provar hur stort det är då. Nej, det är skitstort. Det är jättestort, Anna. Oj, men hallå, det var ju mycket större än jag trodde. Helt perfekt, vi får plats här. Ja, det var större än jag trodde. Det är dags att presentera nattens sovplats för August. Så får vi se vad han tycker. Jag undrar om han hör mig. August, du är redo? Jag kommer så fort jag kan. Då ska vi se här. Vad innebär detta? Men August, om vi ska presentera förtältet. Det var alltså inte så noga tänkte vi. Vi tänkte spara tid så det är bara där. Okej, okay, ja, jag får ju i och för sig plats där så det kan väl... Men vi har testliggit och det... Liggit, bra svensk. Det går inte sönder när man har testliggit det. Var det godkänt då August? Ja, men eftersom ni sa att ni ville göra lite snabbt så och verkligen spara tid så tycker jag att det duger liksom. Men hade det varit alltså så här... Var försiktig med dina ord nu för du har en trasig arm. Just Jaha. Så var försiktig. Hade vi haft mer tid som sagt hade det blivit bättre. Men ni gjorde det typ 5 minuter eller något eller? Ja, något sånt. Men då fattar jag, då är det ändå okej. Okay. Vi kommer sova gött här i natt. Men nu måste vi ta en gös. Alltså det måste vi. Jag har kämpat. Det är mycket betesfisk här ute som rör sig. Men jag tror faktiskt att vi ska röra oss vidare bortåt här, för det finns ett till ställe som det blir som ett stort bakvatten. Du har ändå fiskat av det här. Ja, jag har fiskat av det här ganska mycket. Men då kör vi på det. Så vi kör på det. Yes. Bra, nu tar vi dem. Ja. Yes, kör vi. Där hade jag något. Ja, jag tror det. Någonting är det med dig. Nej. Jo, en mini-gös. Jag har fått en gös. Äntligen. Rätt art är fångad. Men mörkret kommer närmare. Och den här gösen, ja, den är nog mat åt många gösar vi tänker äta typ. Alltså i den storleken. Så att den här får helt klart gå tillbaka. Men jag är ändå glad att vi har fångat en gös. Nej, yes. Oh. Om igen. Den går hörni. Oh. Det är fint. Ta den August, det var den därifrån. Du får ta den. Här vänta. Nej, den är jävla. Helvete. Nej. Fel art Hanna, men ändå kul med fisk. Fin, men jag kommer släppa tillbaka den fort för att jag, ja det är en gös jag vill ha.
Så hej då med dig, Jaddan. Åh, hej. Men det var kul att få känna hugget. Alltså nu, hela adrenalinet har liksom ökat med 1000. Så nu vill jag fiska hela natten. Yes, jag har! Det är jag! Åh, jag har! August, ta den! Det är jag! Ner! Ja! Yes! Vi har en gös! Jag kan inte ens prata längre. Vi har en gös! Snäkt, Anna! August! Du, den här, den håller nog måttet faktiskt, precis tror jag. Har du måttbandet på den? Ja, jag tror vi får hämta det. Sara! Jag kan ha inte bara förlorat min halva arm, jag kan också ha förlorat min syn. För jag tror att det kanske är lite... Oj. Den är lite för kort, men vi var glada där ett tag. Den är... Nästa. Knappt 39. Ah, den är för liten. Ja, det var litet. Men fin, får jag se på den? Det är sjuka nog att det är den största hittills. Ta den du och så får vi ta en liten bild på dig. Ja, visst. Ja. Det är kul ändå. Kul att jag har fått en gös i alla fall. Men vi har ju tid kvar att fiska, så vi fortsätter med det. Så, det var kul och så, men hej då med dig sen. Att vi har kämpat, det måste jag ändå säga att det har vi gjort. Det har vi gjort. Alla har fått fisk. Ja. Har vi ju. Ja, vi har fått rätt art. Ja. Men vi har fått fel art också. Vi har fått fel art också. Mm, mm. Men det saknas några centimeter. Mm. Och just därför så måste vi kämpa mer. Vi måste kämpa mer. Alltså jag tycker att det var ändå kul fisken nu på slutet. Ja, det var det. Spännande nu när solen gick ner. Men imorgon, vi måste ju bara sova några få timmar i tälten. Sen måste vi upp och ta en stor gös. Hoppas tälten håller nu då. Morgonstund har gös i mun. Ja, så är det. Det har man ju hört. Ja. Ja. Ska vi se om det här fuskbygget håller i natt då? För mig att sova i. Eller om det rasar ihop totalt. Vad? Vad händer? Så det gör inget, August. Vi sätter tillbaka den här. Jag har ju knappt rört vid det. Jag kan hålla upp den till dig. In bara. Ja, men godnatt då, så ses vi imorgon. Pigga och glada. Så gott, August. Hej då. Hej då. Så gott. Jag släpper pinnen här nu, August. Redan morgon. Jag har inte sovit bra alltså. Tog sig in mygg någonstans. Så jag är uppköttad. Nu ska se om Piff och Puff är vakna. Oj. Hallå! August, vad är klockan? Hon är 4:30 nu. Upp med, vi ska fiska. Vad är klockan? Jag går och lägger mig igen. Ja, alltså. Åh, det regnar också, hör jag. Nej. Eller Hanna, vi måste få gös. Vi måste få gös. Det är helt slut. Hur sover vi gött i ditt stora tält? Ser jag ut som en man som sovit gott, eller? Alltså, det är faktiskt mer plats än vad man tror i det här tältet. Så jag ska inte klaga, det är faktiskt sovit gött. Nej, jag klagar. Jag har inte sovit bra. Jag är avstängd på... Catch imorgon, gör sen i morgonregnet nu här. När vi skulle ta ner tälten så började det ju spöregna. Och vi snackade ihop oss och för att ha den största chansen att få en bra matgös så bestämde vi för att prova ett helt nytt vatten som vi inte har fiskat än. Och så hoppas vi verkligen på att vi får en fin matgös så att vi får en riktig gourmetlunch idag. Och nu har vi ingen tid att förlora, så vi måste ut med spöna och börja fiska. Vi har nu kommit fram till den nya platsen som förhoppningsvis ska vara gösfrälsningen. Det är en å mellan två sjöar som vi har förhoppningar om att vi ska hitta gösen här. Alltså vi måste få den. Och man känner ju i luften att det bara talar gös liksom. Ja, vi gick ju inte upp tidigt för ingenting. Absolut inte. Och jag är sugen på att känna ett riktigt så här göshugg, ni vet, i det här spöet. Så ja, nu är det ingenting annat än att göra än att ta första göskastet. Annars får vi ingen lunch idag. Nej, då får man vara hungrig. Ja, det är inte bra. Okej, första kastet gör mig inte besviken. Jag är taggad nu igen. Jag har
sovit dåligt, men ändå känner jag mig riktigt pigg på något vis. Jag bara känner att nu är det göstimmen. Där! Jag har fisk! Jag har fisk! Kom igen, den här känns ändå... Ja, lite tyngre. Det är en gös! Ja, det här är... Shit, kan jag komma ner här ens? Oh, jag har den! Woho! Första gösen idag här och det tog inte en lång stund. Det är en liten gös. Vi ska mäta den och se. Det gäller 50 cm här också. Och jag är ytterst tveksam, men vi måste mäta och kolla. August, bra jobbat! Snälla, det ser ut som att den skulle kunna vara 50. Man vill ju det, men det är våra ögon också som har ställt in sig på det. Om du håller uppe. Nej! Vad är den? 45! Och det är så nära! Ja, det är så nära. Det är 5 ynka centimeter ifrån. Släpp tillbaka den så tar vi en större. Ja, det är, vi måste det. Ja. Vi är så nära nu. Vi är så nära. Kämpa. Dra en till. Den är bättre. Dra in din fort. Den är inne. Är den bättre? Ja, svårt att säga. Den kommer mot mig. Det är en gös igen. Alltså. Det är askul att fiska nu. De hugger ju. Men. Ja du. Vi kanske måste mäta den här. Det är så nära alltså. Det är så otroligt nära. Hanna. Du är där uppe med måttbandet. Vi kan vara närmare än någonsin. Om vi inte redan är där nu. August, du bara levererar. Hitta inte ner mig bara här. Du är skadad, men ändå levererar du. Ja, alltså det är ju sjukt att jag fiskar som en halv person. Har du koll nu där uppe? Jag har koll. Jag är där är jag, på spetsen. Och den är 44. Orkar inte mer. Alltså vi är så nära. Orkar inte mer, Anna. Nej, men vi har inte tid att slappa nu, så fortsätt. Nej, ja. Detsamma. Och gör du där uppe förresten? Ja, jag är ju redo med måttbandet. Jag vet ju att du fångar fisk efter fisk. Nej. Ännu bättre om du fiskar, förstår du väl? Hej då! Vi tar och släpper i den här fina lilla gösen i sitt rätta element. Kan inte du växa till dig 6 cm på typ en halvtimme? Det här hjälpt oss. Hej då! Jag känner så här cred till August som ändå tar rätt art. Men jag känner att han är lite för kaxig, för att gösarna han tar, de är inte tillräckligt stora. Så det är inte att vi kan bli mätta och belåtna på dem. Visst, jättebra jobbat att han tar gös, men... Jag ska snart visa er hur man tar en 50 cm gös. Kolla på det här. När man fiskar gös vill man ha ett spö som är både känsligt och kraftigt. Och det tycker jag det här Golden Catch-spöet är. Det har en toppaktion, det har en ryggrad. 6-24 gram är också lagom för att kasta en flatnose mini med 5, 10, 15 gram skalle och ändå ha bra kontakt. Så klockrent spö för jobbet. Den här är tyngre. Och shit, vilket hugg! Kom igen, Sara! Du får inte tappa den här. Det här är en gös nu. Du får inte tappa den om det är gös. Nej, du håller spänn lina och dra in den hit, annars så kan jag ta den kanske. Jag jobbar på det. Jag pressar. Det är gös! Den är stor! Den är stor! Så ta den! Yes! Ta den! Har du den? Vänta. Har den? Jag kanske har den. Yes. Jag har den. Jag har den! Yes! Sara, hur känns det? Alltså jag är så glad. Det var ju den här vi kom för. Tror du den är över 50?
Alltså, det är upp till bevis om det är överfältet, men alltså det här ja, är... Jag antar att Hanna står på land som vanligt med mattan redo. Jag är redo! Okay. Alltså, vill Sara, du hålla? Ja, det är klart. Är det tung? Ja, den känns. Sara, alltså, du levererar. August, jag suger helt enkelt. Nej, det ska jag inte säga. Men du kanske suger då. Jag sa faktiskt, Lea, jag ska ta den stora jäsen. Upp till bevis och se hur faktiskt lång den här är, men den är way over 50 i alla fall. Det måste det. Okej, är ni redo? Jag håller, här uppe. Åh, helskotta. Den är 63 centimeter. Det är ingen dålig gös. Alltså, den är fin. Den här, alltså, den här är jag så glad över. Och nu vet hugget. Mm. Alltså, äntligen fick jag känna det riktigt så här gösug. Och det här spöt bara nitade på den. När det väl gällde, då satt den där. Ja. Alltså, du levererar. Snyggt, Sara. Jag är så stolt och glad och tacksam. Som vi har kämpat. Ja, vilken team effort. Ja. Den är hård i käften. Vi ska ta och kroka bort flatnose-minin här. Så! Och jag måste ändå ge lite cred till Edvin för både bete och den här nya färgen, eller hur? Absolut. Det ska han ha. Det är check på att det funkar. Man kan ju verkligen säga att det är den här gösen som vi alla har kämpat för nu i många, många timmar. Och när den väl sitter, alltså det var sån sjuk känsla. För nu vet man känner ett riktigt, riktigt gösug. Och på en gång känner man att det är tyngd i spöt. Och August, han såg ju också att det var en bättre gös. Han fick ju panik och bara, ta den till mig! Så det var ju lite, jag skulle säga, organiserat kaos. Och det var också kul, för nu fick jag verkligen sätta det här spöt från Golden Catch på test. Och ja, det var ju helt perfekt för att nita stor gös. Så det får helt klart godkänt. Och nu är det dags att vi ska tillaga den här gösen. Nu har vi hittat den perfekta platsen där vi ska tillaga gösen. Det har vi. Och jag ser fram emot att kika när ni ska tillaga det här. Mm. Ja, för planen är ju faktiskt nu att August, din uppgift är ändå att filea gösen. Och du får göra ditt bästa, men jag tänker vi vill inte riktigt gå in på de banorna än. Nej, vi är inte där. Nej. Men vi har ett riktigt gott recept som vi ska göra idag. Och jag tror att det kommer vara över dina förväntningar. Åh, vad spännande. Tror jag också. Alltså, mina förväntningar är... här nere. Det är bra, så det är att så att, de kommer att, vara här snart. Jag hoppas att jag kan, liksom, kan överträffa dem. Om man säger att det lägsta är här nere, så är ni någonstans där. Ja. Nu. Men vi har liksom en ny taktik. Vi kommer vara lugn. Ja. Vi kommer vara lugna. Lugna. Det är vår taktik idag. Tror ni att jag behöver byta bandage efter jag har filet? Sen. Eller? Nej. Nej. Jag kan ha det några veckor till. Ja, för fan. Det kommer lukta gott. Yes. Då sätter du igång och börjar. Ja. Här har vi då den fina gösen på plats och jag har en filékniv såklart och sen faktiskt en skärbräda. Det är rätt bra att ha när vi ska filera den. Så vi börjar med att lägga upp den på skärbrädan och sen ska jag visa hur man ganska snabbt filerar den. Det som är positivt nu när jag filerar är att jag kan skylla på mitt bandage och min skada här ifall jag inte får till det riktigt, riktigt perfekt med filéerna här. Så att vi sätter väl igång. Det vi börjar med är såklart att ta ur fisken. Och det gör vi genom att skära ett snitt från bröstfenan ungefär här. Och sen ner till stjärtfenan. Då tar vi ur innanmätet här. Och gör lite rent på fisken. Och sedan tar vi och slänger det här i soptunnan. Så, då är gösen relativt ren i buken. Relativt som sagt. Och här har vi... ja. Slafset. Då börjar vi med att skära in ett snitt här mot ryggraden. Så, ska vi se, det är väldigt... Ja, men ju större gösarna blir, desto hårdare blir de också. Sen när vi har skurit in här så vrider vi kniven. Skär längs ryggraden är tanken då. Och där har vi den första filén nästan klar. Vi ska bara ta den benen på den. Men vi tar den andra sidan först. Så där. Då har vi en tom gös. Och vi har två fina filéer. Det första jag ska försöka ta mig an här nu är att bli av med benen här som sitter här. En benrad där. Och det ska man kunna göra genom att liksom följa benen ner så här.
Nu är filén nästan klar. Sara och Hanna nämnde att de vill ha kvar skinnsidan på, så vi kommer inte ta bort skinnet på det här receptet. Det enda jag ska göra nu är att justera det lite, filén lite grann. Jag ska ta bort lite runt fenan, sånt som är, ja men sånt man inte vill ha kvar helt enkelt. Så jag gör det nu. Så där. Det ser bra ut. Bort med det. Och så ser jag att det var lite grann här. Oj, snygga till det bara. Så, eftersom att det här är en ganska stor gös så kan man också dela den i två delar. Filéerna blir rätt stora och stekpannan är inte tillräckligt stor för att steka hela samtidigt. Sist men inte minst vill man ju göra det lite fräscht efter sig och faktiskt leverera de här fina färska filéerna på ett fräscht sätt till Sara och Hanna. Så jag ska bara ta och diska rent detta och tvätta filéerna. Här, Sara och Hanna, kommer jag med de fina färska råvarorna, eller råvaran, som är gösen. Varsågoda. August, vilken fin, de ser helt perfekta ut. Det kan ju, men för jag ser på bandaget, det ser lite dassigt. Får se, han är säkert bra nu, August. Jag tror att du inte har så ont som du har sagt. Ja, kanske har jag överdrivit lite grann för att slippa ta upp tältet och sådär. Ja, det kan jag tro. Ja, eller ja, det för... gör lite ont, gör det. Men August, när det väl gällde, då hade du inte ont för 5 öre. Nej. När det skulle landa min gös och sådana grejer, då var det ju inte alls ont. Så jag ska känna klamman på handen. Ja. Ska jag klamma hårt? Ja, gör det. Nej. Alltså så färdig är jag inte här liksom. Det är fortfarande lite ont alltså. Men jag ska försöka fixa en brasa till er. Ja, gör det. Det måste vi. Så är det your time to shine sen. Jag är nervös. Jag är också nervös. Jag med. Det blir vi dags för mig och Hanna att laga den här maten. Vi har rengjort skärbrädan och lagt våra fina filéer på en tallrik här som ska få vänta ett tag. Och det receptet som vi ska göra har vi fått från en jättesnäll kille som heter Niklas. Så shout out till dig. Och det är alltså stekt gös med kokt potatis, en gräddsås med brynt smör, purjolök, fänkål och vi slår på stort idag. Det är verkligen allt möjligt man kan tänka sig. Bacon och äpple har vi till och med. Det är hur mycket som helst. Gräslök. Många moment, och det vi hoppas på är att liksom smakerna ska gå ihop med varandra och vara det godaste vi ätit på länge. Jag kommer börja med min del, så jag ska se nu om August är redo och klar med elden. Så kör vi. August, det ser bra ut. Är ni redo? Alldeles strax redo. Ja. Någon ett par minuter till så kommer vi kunna använda elden till att tillaga på. Ja, men vad bra, gud, jag går med kniven här. Men då börjar jag preppa lite med mina saker som jag ska göra. Gör det helt enkelt. Jag kommer då börja med att koka potatisen, för den ska ju koka i cirkus 15-20 minuter. Så på med den här. Sådär då. Och så slänger vi potatis. Jag måste salta lite först. Sen ska jag bryna hela smöret i stekpannan tills den får lite färg. Och för att vara så effektiva som möjligt, för det är ganska många moment, så ska jag koka upp lite vispgrädde. Så ska den få sjuda lite och bli lite tjock. Så grädden och smöret ska alltså bli en god sås, men vi ska även pressa i lite citron där. Och lite salt, och sen är såsen klar. Medan Hannas grejer kokar på grillen så ska jag preppa lite av grönsakerna som ska grillas. Och den här purjolöken, den ska faktiskt grillas hel till att börja med. Så den lägger jag åt sidan så länge. Och sen den här fänkålen ska vi skära upp i lite mindre bitar, så ska den också grillas och bli fin. Vi jobbar lite mot klockan, för det ska börja regna om... Ja, nu börjar det regna lite. Men grädden har fått en liten tjockhet nu, så nu ska vi blanda i smöret och grädden och sen salt och citron, så ska jag smaka av den. Okej, då ska jag smaka av den här. Bra att jag inte hade någon sked, men... Mm! Alltså smör och grädde är alltid gott. Jag ska ha lite mer citron i, men sen är det bra faktiskt. Det jag ska göra nu är att grilla de här över öppen glöd.
Det här är hårt på riktigt. Så om vi lyckas med den här maten, då är det all eloge till oss, och det ska vi göra. Och nu måste vi steka bacon här då. Sista momentet är att vi ska steka den här fina gösen. Och jag tänker att två bitar räcker att steka här. Och sen tar vi hem två bitar. Och vi får helt enkelt slåss om vem som får ta hem dem. Så jag ska välja ut de finaste här dock. Jag tänker att vi tar den biten och den här stora biten att steka. Nu ska de här steka i ungefär 2 minuter på varje sida. Och vi lämnar skinnet på för att smaken verkligen ska maximeras. Nu på slutet är det mycket som ska göras, så jag kommer be Hanna hålla koll på fisken medan jag preppar det sista med grönsakerna. Hanna, yes, jag 2 minuter på varje sida och sen vänder du den. Ja, jag fattar. Kan jag lita på dig med den här fina gösen? Ja, det kan du. Lova. Jag lovar. Purjolöken är som ni kan se väldigt svart, men det gör ingenting för man ska liksom trä av den yttersta delen av den. Så det gör vi nu. Man blir härdad här med varma, när det är så varmt allting och man jobbar ute i naturen. Då har man inte så mycket verktyg. Och sen ska vi skära upp den här i lite mindre bitar. Här har vi purjolöken färdig. Och den ska ha lite salt på sig. Så där. Fänkålen har ju fått väldigt fin grillfärg. Så den ska vi bara pressa lite citron över. Och sen är den också redo att serveras. Nu är det snabba puckar som gäller. För nu ska alltså uppläggningen läggas upp. Och lite äter man med ögonen, men jag vet att August kommer äta mycket med sina smaklökar också. Det kommer man göra, alltså jag är nervös, ja. Men jag tycker det ser bra ut. Det här ser riktigt, riktigt gott ut. Det kommer nog bli gott, alltså jag tänker att vi har inte gjort någonting fel. Nej, eller ingenting. Ja, det återstår att säga. Det vet vi inte. Uppläggningen då? Yes. Vi börjar med lite potatis. Då, 3 potatisar. Jag tänker August får den finaste tallriken och sen så... Vi gör en riktigt fint August. Ja. Fisken, och den lägger man med skinnet uppåt så att man ser att skinnet är där så man inte börjar äta upp det. Och sen ska vi lägga på sås och bacon ska toppas med. Baconäpple. Ja! Och sist men inte minst, salt och peppar, självklart. Oj. Det är inte lätt att laga i naturen, speciellt inte när man liksom fightas mot klockan, men jag tycker vi lyckades bra. Det här ser fint ut, och August sitter och gömmer sig uppe i bilen, så jag tänker att han får provsmaka här i bilen. Ja, det får han göra, han är rädd för att bli blöt. Ja, men så han kan njuta av det maximalt, så han ska tänka på regnet. Ja. Vi går dit. Yes. August, sitter du här i värmen? Kom, vi har krigat här för dig. Wow. Ska jag presentera vad det är? Ja. Okej. Det är kokt potatis med fänkål, purjolök som är grillad. Vi har såklart gösen som är smörstekt. Vi har en brynt smör och gräddsås toppat med bacon och äpple. Ja, det där trodde du inte, va? Nej, du. Det var ju alltså... första... Det doftar jättegott, gör det på riktigt alltså. Nu är jag seriös, det här doftar jättegott. Tänk på att skinnet är kvar på gösen, så du får vända lite, På den. Ja. Då gör jag så. Vi har kämpat, August. Jag ser det, ni har jobbat hårt här. Jag ska ta lite gös här, tänkte jag. Dra av lite på, det bara faller sönder här. Helt ärligt, jag känner mig stolt över den. Och så tar vi lite bacon, lite. Vi tar lite allt möjligt här i. Gud vad gott. Jag är nyfiken, jag vet inte. Jättegott faktiskt. Var det? Det var det. Smakerna binder sig. Ja, faktiskt. Du brukar alltid såga oss annars. Vad har hänt? Ja, men det här var faktiskt gott. Faktiskt, ja. Om du ger betyg 1-5. Om man ska ge 1-5 då. Jag skulle säga en stark 4. Faktiskt. Stark 4? Alltså vi har inte ens provsmakat den själv. Nej, men... Ja, men jag... Det kanske kunde varit... Fisken kanske man kunde saltat innan lite tidigare, men nu hade vi inte den tiden. Nej. Väldigt, väldigt gott med bacon till. Ja. Det bidrar med lite fett och sälta. Fräscht med fänkål och purjolöken som var lite rostad, förstår jag. Lite grillad där. Grillad, ja, precis. Saltat lite citron. Ja, du verkar älska det, August. Jag tror inte allting här. Och sen lite syrligt med äppel. Eller hur? Det är en perfekt kombination. Alltså jättebra. Roligt recept som vi fick från Niklas. Ja. Verkligen. Ja. Det här skulle jag faktiskt, helt ärligt,
rekommendera till alla att göra. Det var riktigt gott. Ja, men då droppar vi receptet här nere i beskrivningen. Nej. Då. Ja. Ja, ja. Det smakar lite nu. Nej. Just. Nej. Vi har en egen tallrik, men jag tänkte, det ser riktigt gott ut. Det var jättegott alltså, på riktigt. Shit. Ja. Men Hanna, ska vi provsmaka också? Ja, vi gör det. August gav oss en stark 4 och det är stort. Och nu är det upp till bevis. Så vänder vi på fisken så vi inte äter skinnet. Jag ska ta lite allt om möjligt. Lite fisk, lite bacon, lite äpple och såsen. Skåla, skål. Alltid. Oj, shit vad gott det här var. Oj. Alltså gösen var ju dunder. Helt perfekt, helt perfekt stekt. 2 minuter på varje sida, du gjorde bra Hanna. Tack. Med såsen, alltså wow. August gav jag här en stark 4. Vad ger du för betyg? Helt seriöst, baserat på receptet och vad vi skulle åstadkomma och att vi gjorde det ute, så tycker jag inte att vi kunde göra på något bättre sätt. Så jag ger det här en 5. Jag ger också en 5. Jag gör det. 100% en 5, en stark 5. Alltså, bra jobbat. Nu ser det här, men vi kan laga mat. Eller hur, August? Ni gillar det här med, eller? Ja, det var riktigt gott. Det var gott. Det var det. Det var det. Det har inte varit lätt att fiska gös från land. Det är kämpigt, men det gäller liksom att inte ge upp. Vi gav inte upp alltså. Vi gjorde inte det, och det lönar sig i slutändan. Och gillade ni det här så glöm inte att följa oss och kommentera, så ses vi i nästa video. Det gör vi. Ha det bra! Hej!